Igen. Kom så. En gang til. Hvad? Kom nu. Skal den igen. Det er godt. Wow. Hold da op. Kan du ikke tage den? Hun er syg. Nej, men det er jo helt det der. Hvor mange er det, Så vil jeg godt lige byde jer rigtig hjertelig velkommen herude på Kunstnergruppen. Jeg ved, at I har jo talt skandinavisk i 3 uger. 8 uger, så I står godt dansk. I er ikke danske. Jeg skal lige sige et par praktiske bemærkninger. Toiletterne, det er måske det allervigtigste. Det er lige ud af den dør. I det selskab, vi nu sidder i, kan finde sammen 2 og 2, så I siger, vi deler en flaske rødvin, eller en flaske rosé, 2 og 2. I kan købe ekstra vin, hvis der var nogen, der er mere tørstige. Koster vin, 906. Ja, hele flasken. Jeg skal også lige sige, at der er en del af jeres, der er masser af mad. I kan bare blive ved og spise. Her har vi så vores brandmand. Der har han brændslukkere. Det er brændslukkere. Det er vel Chris. Hvad er det? Hvor er glad er Gitte henne? Øv dig lige at smile til at komme forbi. Der har vi Søren. Hvad har han at sige til kameraet? Jeg elsker jer alle sammen. Det er godt. Jeg håber, I har det godt. Der har vi så skærmetrollen Hugo. Lad os spise fred. Ja. Og lad os så se, om Gitte hun har øvet sig i at smile siden sidst. Lad os så se. Det kan hun, det kan hun. Du må videre. Kan smile med 3 sekunder. Vi går videre. Den vej. Var der noget af det? Udmærket brød, det her. Ja, hvad er det? Det er det, der med brød. Hallo. Nej, jeg er jo hvidløg. Har du kommet lidt på? Hvor er det nu? Jeg er hvidløg. Vi skal til at skrive en bog i stedet for. Ja. Jamen, jeg har kage. Skriv en bog. Undskyld, her var det. Prøv lige at filme min shaker. Skal du ikke være filmmand eller sådan noget? Hvad? Kameramand? Det må sgu da komme hurtigt. Kan du godt lide det der? Sådan da. Hovsa. Hej Madsen. Går det godt? Ja. Nej. Jeg har ikke fået noget at drikke nu, Chris. Har vi ikke? Kan vi ikke gøre noget ved det? Jo, det kan vi da godt. Lad os kigge ud i køkkenet. Ja, okay. Jeg spiser bare lige rækkeoptag. Nej. Hygger vi? Nej.
Her er vi så den bedste spiselev af de højeste karakterer. Sjældens bedste spiselev med de højeste karakterer. Så har vi Tine, hun er forelsket. Gør noget, du ikke må. Så var Jesper så smart, men han trodde väl inte jag, han vågade inte tala om för mig vad det betyder ens en gång. Har jag fått en sak på kvaliteten? Det var en dräng på typ. Vil du sige noget? Du må gerne komme med kommentarer. Det er meget dejligt her. Ja. Tissefuld. Hvad? Tissefuld. Nej. Er du? Och så gick det vidare. Det var inte på uppspelningen. Det skulle man ha haft på video. Ja, vi hade bra på i alla fall. Vill du höra? Ja, godt. Her har vi så skærmtrollen Hugo. Han er en blanding på Eddie Skoller, skærmtrollen Hugo. Og ja, hvad mere? Det går jeg ikke. Okay, tak. Så er vi på. Lones storebror. Det giver halvdær. Og jeg venter. Det kunne være med i sig. Hvad så? Ikke se min bakke. Lidt røg og smør. Rolig Mads, jeg har ikke ødelagt film, så jeg skal nok lade være med at filme dig. Så det eneste, jeg kan sige, det er genialt. Jeg spiser! Du har fået vand på gang i 2 måneder.
præsentere manden, som har indtaget en plads i alle vores hjerter. Giv ham en stor hånd. Her kommer Stig. Hello here. Where is Anna? Oh, here she is. Oh, well. Oh, well. Oh, well. Anna. And hello, Anna. It's so nice to have you back where you belong. You look and smile, Anna. We can tell, Anna. You're still glowing, you're still growing, you're still going up. We feel the room sway. No, we feel the room sway. I'm getting crazy. Oh, wow. Oh, wow. I'm getting crazy. And where is sweet Lorraine? She's always coming in the morning. You see, no, I can't see her. Det var Simons skole på Costa del Sole. Vores chef, Destination Anna, som elsker oliven og johannesbrød. Hun guider vores ture ud i den spanske natur. Rocka, rocka, rocka. Michaelos, the Defenderos, som elsker transfers og manuelos. Han er en ægte udlært ibitianer. Michaelos, Michaelos, Michaelos. Hanne, hun bedømmer vores grande tale. Det er en ren skandale. De svenske får ekstra pointos for deres stockholmske gane. Gaie, gaie, gaie. Katarina, she is nice to know. Hun tegner skide godt. It is need to know. That is the Swedish Gonzales. That is the Swedish Gonzales. Joachims mikrofono med hans røst a la Toledo. De hører ham fra Costa til Alhambra. Ja, helt til Sierra Nevada. La Torre, La Torre, La Torre. Eva, hun er så dejlig pæredansk. Hun underviser så mucho elegant. At se hende i uniformens glans. Flamingos, flamingos, flamingos. Det er en sang, som ligesom så mange andre ting, sidder rigtig dybt i vores hjerter. Den talar för sig själv. Här kommer Sergej Knight. Film for fan.
Malin? Ja du. Jag vet inte vem det kan vara. Ja du. Ja, nästa. Bettina. Bettina. Hej Bettina. Malin. Ja du. Du Rut, du har sökt jobb som... Bettina? Bettina. Du har sökt jobb som guide. Är det verkligen det du vill bli? Ja, jag vill bli guide. Det har jag drömt lige siden jag var så gammal. Ja, men Bettina, du vet, frånvaro det gillar vi inte på den här skolan. Och jag ser här att du har haft en massa frånvarotimmar under kursens gång. Vad beror det här på, Bettina? Ja. Kan du svara på det? Jag har mødt manden i mitt liv. Han är spanjor, och han hedder Don Juan. Han är bara så skide dejlig. Du Rut. Nej, Bettina. Bettina. Varsågod. Har du haft lite sex med honom kanske? Ja, så hun er begyndt at leve lidt op og ned af hinanden. Du vet Bettina, i början av kursens gång så visade vi en AIDS-video. Och nu i AIDS-tiderna här så ska man ju bruka kondom. Va? Och det var ju filmens budskap. Använder ni kondom under era härliga stunder? Det gör vi nämligen. Det gjorde vi ikke. Jeg har været på spisekontrol et par gange og hentet et par kondomer af jer, så det er rigtig godt. Jeg har et helt lager derhjemme. Ja, så nu när vi ändå är inne på sex och sådär så skulle du kunna tänka dig att ha sex tillsammans med en Tjäreborg-guide? För det är ju så här, till sommaren så slås Tjäreborg och spisdestinationerna tillsammans. Så det är därför jag frågar. Og hvis det er det, jeg gerne vil have, så står jeg 100% til jeres rådighed. Det gør jeg. Du Bettina, jag ser i mina papper här vad du har skrivit. Va? Det är ju lite löjligt egentligen. Men du är varken gift eller har barn eller någonting så. Då kan man ju undra så här Bettina. Är du verkligen någon social människa? Och tror du att du framöver kan bilda familj? Tror du verkligen att du har någon chans? Nu er jeg jo altså 23 år, ikke? Og Don Juan, han er jo godt nok 45. Og han har 3, 4, 5 børn. Og han ønsker altså ikke flere familie. Men så jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Fordi han ikke har med familie. Og jeg var så gammel og så grim, og der var slet ikke nogen, der ville have mig. Og så er jeg sådan sjæl. Hvad skal jeg gøre? Skal du have set min sæt? Ja, det er vel godt stikke her. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Bettina, varsågod. Ta en cigarett. Ja, Bettina, kom igen. Det slappnar av lite. Det är bra. Kom igen nu. Kom igen. Jo, men visst. Bettina. Har du en? Det stärker. Ja, kom sen. Den är dålig. Jag så Bettina, du röker under en anställningsintervju. Det här ser vi snett på.
det ser vi snett på. Men okej. Vi ger en ny chans. Du, Bettina. Skulle du kunna beskriva dig själv alltså? Alltså bara om du kan. Kan du det? Jag är ju som sagt 23 år. Och så älskar jag mina föräldrar. De är bara så søde. Och så kommer jag från den här stora gården i Jylland. Oj, det är så skönt. Och så har jag en fin, stor hund. Den hedder Børge. Og det er en Sankt Bernhards hund. Og den har sådan en stor svans. Den er også så sød. Ja. Og så har jeg jo gået i skole i 7 år. Og arbejdet hos den lokale pølsemand i 13 år. Så jeg synes, at jeg har meget erhvervserfaring. Jeg faktisk, ja. Ja, det var härligt, Bettina. Har du också någon utlandserfarenhet, Bettina? Det vill jag mycket gärna höra, för det måste vi ju kontrollera. Jeg har masser af udlandserfaring. Jeg har nemlig været på Sjælland. Jeg har været i København. Og der var vi i Zoologisk Have, Tivoli og inde på Strøget. Og der fik jeg den her store vaffelis med flødeskum og flødebolle, guf og syltetøj og... Ja du Bettina, det har varit en mycket intressant intervju det här. Mycket. Ja. Som du förstår så tar vi väldigt, väldigt mycket på personligheten. Och du, Bettina, jag måste säga att du är helt jävla speciell alltså. Ja. Och du vet, Bettina, vi har ju haft många samtal innan dig här. Många. Men en som du, Bettina, ni växer inte på olivträd. Och Bettina, förresten. Vet du hur en oliv ser ut? Jo. Ja, men det är gott. Röker du ganja? Ja, det är gott. Bettina. Vi anställer dig på Jamaica. Ja. Och där ska du vara utflyktsguide. Sätt den på. Den måste du lämna på dig. Du har jobbet, Bettina. Gratulerar. Seriøst indslag med meget smukt noget. De kan ikke bruge mikrofonerne, så vil jeg bede om at være meget stille. Der kommer en smuk sang med Jeanette, Marley og Jesper. Prøv lige igen. Has never yet prevented me wanting far too much for far too long.
could make it disappear. Lord, you got the man before I fell. It took time to understand that I was never so much younger than yes, I know him well. Wasn't it good? Isn't it fine? So fine. Isn't it madness? He can't be mine. But he needs a little bit more than before. Security is fantasy and freedom. I know him so well. Wasn't it good? Wasn't it fine? So fine. Isn't it madness? He can be mine. But he needs a little bit more than before. Security is fantasy and freedom. I know him so well. It took time to understand him, but I know him so well. Han er en rimelig god konge. Men hvad synes du om ham der, Anders der? Han har en skön pacing. Tror du att de är här ikväll? Det tror jeg rent faktisk. Jeg tror faktisk, vi kan præsentere Martin og Anders. God morgon! Hjärtligt välkomna till denna underbara morgon. Vi ska nu få följa med på mina lektioner i hur man gör kabaré. Om det är någonting ni undrar över eller ni har några frågor så räcker vi bara upp handen och säger väl? Ja, men jag ser att ni har fått lite för mycket att dricka. Kanske igår, kanske idag, vad vet jag. Så jag tänkte att vi skulle börja mjuka upp lite grann. Så om alla ställer sig upp, kom igen allesammans. Upp och stå. Kom så börjar med höger hand, allesammans. Kom igen. Kom igen. Ta i vänster. Kom med höger hand då. Så kliar vi oss på huvudet, kom igen allesammans. Och stanna armen. Fy fan vad dumma ni är. Ja, då har vi kommit till denna andra dag här, så nu borde ni ha lärt er någonting. Bland annat, man ska alltid vara positiv och inte negativ. Nej, ni har inte förstått. Man ska alltid vara positiv och inte negativ. Bra, då ska vi se. Tror ni Martin är här ikväll? Martin och jag skulle köra ett kabarénummer för er. Varsågod.
set nogen, som har fået kalsongen op i arslet for det. Direct from Jamaica, the reggae land. Here they come, Ganja Group. Hey man, I feel very Olympic today. I'm gonna sit down. Hey man, Massive, it's a man himself. I'm gonna do you a little song tonight. And it's gonna be from my home country, Jamaica. And you all know what people do in Jamaica. They smoke that ganja. Massive cool. But it's gonna be a bit difficult because I have no ganja tonight, so I'll try anyhow, man. Ah, yes, man. Are you lonesome tonight? No, man. No, man. That not be that, man. Hey, man. Hey, man. Hey, what do you got in your hand, man? Right from the island fund. Oh man. What are you playing on? Oh man, oh that is the vision, man. Please try the ganja. Okay, man. Take it away, man. This ganja is so. Hey, man. What are you doing, man, with one ganja, man? Hey, man. Oh, big dogs, landing on my face, big dogs. Man, that ganja be massive. Yeah, man, it's very cool, man. How long have you been away from the island, man? Oh, about I can hear you play on the guitar. You don't have the reggae you got, man. Not the right. Hey, man, you listen to this, man. Listen, I got the reggae. Now listen. Are you lonesome? Hey, man. It's country music, man. You don't play that here. Big verse, man. Then you tell me what I am to play, man. I have written a little song here, man. Wow. Can you please hold this? Hold it in front of us so we can read it. I cannot read, man. Oh. Okay, man. 1, 2, 3, 4. Hey, man. We smoke the ganja. And we do not smoke the cigarette. Hang on, stop. Look at me, everybody. This is a bouncing song. You have to bounce like this. We smoke the ganja. And we do not smoke the cigarette. This is massive cool, man. We smoke the ganja. And we do not smoke the cigarette. I cannot read. I forgot my glasses. Okay. Every time I wake up in the morning, I wake up in the morning. Hey, you man. We have the ganja beside our bed. We light a fire and then we're smoking. Hey man, you got to bounce to this, man. It's getting right into our head. And it goes. Hey, we smoke the ganja. Whoa, whoa, whoa. Like the way the ganja smelling. We do not want it to go away. To all my friends I am telling,
Vi er man. En man. Hvis ikke for jer selv, hvor I tager en mand. Come on. You mean kill me like kill me dead? Dead? But you must better kill me nothing. Okay. Are we finished with that? Are we finished with that? I don't know. Okay, we go straight to... Okay. We smoke the ganja. And smoke the cigarette. Marcia! Come on. Du sætter mig adresse, man. Reelt Jamaica, det er så pornografisk, man. No girls tonight. This is my night. Just go. Okay. We are ready. Okay, man. Okay, me try. Sometimes at night I'm having bad dreams. I'm having bad dreams. Okay, man, now we're gonna do it. Now we're gonna take it away. Take it away, man. Sometimes at night I'm having bad... We are having bad dreams, man. Okay, man. I don't need, man. Come again, man. Yeah. Sometimes at night we are having bad dreams. We wake up sweaty in the night, but then we smoke a kilo of ganja, and everything is alright. Yes, man, and it goes. Everybody, we smoke the ganja. Yes, man. And we do not smoke the cigarettes. Marcia. We smoke the ganja. And we do not smoke the cigarettes. Hey, George. To all our friends, we want to tell you, you come to visit us someday. Der var lidt mere seriøse end andre. Och här ska ni få se hur en av grupperna arbetade. Wow! Det er bare så gode. Sød drog. Vad i helvete gör jag här? Jag kunde lika gärna sätta hem och räkna spagetti. Yeah, wow! Jag får fan skulle leva och leva min säng och pleja min bronkitis. Hvad så? Skal vi se på svinet? Den bästa med spriten här nere det är att man blir bakfull i alla fall. Okay, Jørgen. Det er nu ærgerligt, at spilskolen er flyttet fra Mallorca til Costa del Sol. Jeg ville nu gerne ned til de kærlighedshungrende kvinder. Kvinnor det finns där nere och kolla på alla mina blåmärken som jag har fått när jag ramlade ur sängen när vi går på. Wow, det var så god.
Fy fan, jag har sökt hospitalplats. Jag ska bli skidguide, men det är på norr om Granäde, söder om Silja. Jag åker alla skidor. Vad fan? Vad gör det? Röv! Hade jag haft kvar mina rutor på magen så hade jag kunnat visa det, men ja, de försvann i takt med ölen kom ner. Ja, wow! Skål! Nej. Jeg synes, vi skal gå til Piraten. Jeg har en date med Katarina. Ja, det här fixar vi sen. Nej, vad fan, jag kan göra det. Jag har bronkitis. Jag har armstäng. Och jag har njurstäng. Och jag har pungstäng. Och jag har äggstocksinflammation. Nej du, det skal jeg sgu ikke. Det er med lortet, mand. Katarina, det er dejlige drøm. Kom herhen, tag din jakke af. Snur rundt for mig, lad mig se din røv. Katarina, må jeg se din vagina? Okay, så here we go. Kamir! Ta kort på min skuddmissil! Gunilla, jag har känslor för dig. Lycklig far till mina barn. Nej, nu går vi hem och älskar. Eller så strippar jag för det här. Nej, vänta, jag måste... Av vår alldeles egna skolfröken. Vores allesammen humørbombe har lagt hovedet i blød, og her vil vi præsentere hende sammen med 10 små guider. Spiselever. 4, 5, 6. Spiselever. 7, 8, 9. Spiselever. 10 spiselever. 10 spiselever ifrån serviceskolan skulle på lektionen, en försvann till poolen. 10 spiselever skulle läsa spansk. En gick in på baren och tog en gammeldans. 8 spiselever skulle träna transfer. En fram en brutta över en seansen. 7 spiselever skulle Rubens blåsa. En försvann med torven, sen hörde man dem flåsa. 6 spiselever på väg ifrån Piraten. En kom aldrig hem för han somnade på gaten. 5 spiselever stod och hängde vid systemet. En försvann på toan, den blev fullt i tredje benet. 4 spiselever till Sevilla for med bil. En ville bort sig och fick lyfta flera mil. 3 spiselever träffade en spanjor och gick hem och pluggade för den tredje blev amor. 2 spiselever låg och sol. 2 spiselever låg och solade sig helt naken. En tog in på sjukhus hade bränt av hela baken. En enda spiselev skulle fixa kabaré. Men då sa det andra: vi vill också vara med.
Ja, hvordan jeg har det med gummi? Ja, som regel ikke. Så håber man jo ikke, det springer. Men jeg vil nok sige, at der kommer en situation nu, hvor jeg vil håbe, det springer. Sådan skal du være. Alting har en ende. Er I ved at have tøj på derude? Jo, kom ud og hjælp os. Der har noget vand. Hvad siger du? Jeg står på en scene med tøj på, vil jeg sige. Jo. There was a time when I knew not what to do, when my world was truly empty and blue. No one loves me. They thought I got insane. Suicidal thoughts were in my brain. Last scary night, I was walking with my pain. A vision reached me through the rain. He told about it, this place where I should go, where love and magic would flow. We show the world we are the street guys. We are the ones who are trained to serve and to light up your life. We are there for you, give you best holidays, give you something no one can take away. I told my star to never say goodbye. Premiere, I reached up for the sky. The Airbus landed, and then I saw the sun. Thoughts of love and ganja filled my mind. We show the world, we are the street guys. Are the street guys. We are the ones who are trained to serve and light up your life. We are there for you. Give you best holidays. Give you something no one can take away. They changed my life. School and tests, aerobics in the sheets. Now I'm meaning the species led the way to a life getting better day by day. We show the world, we are the street guys. Are the street guys. We are
som har varit här i kabarégruppen. Hoppas att ni har haft trevligt. Ja. Så vill jag också passa på att tacka Jesper. Det är han som har stått för sång och musik i hela kabarén. Nu släcks huset så går vi ut. Så jag tror det blir... Ja.